fantastiskt. Det där är Yeti. Yeti är helt vit. Den där heter Yeti. Det här är en helt fantastisk scen. 10 sekunder efter födseln. Se att det är en gutt. Se att det är en gutt. Se att det är en gutt. Nej, den är inte. Åh, så fint. Duktig Petunia. Oj, så duktig.